Alexander, först och främst, tacklingen på William, hur ser du på den? Jag tycker det är riktigt svårt tackling, en av de fulaste jag sett på länge. Det är ju blindside, såklart blindside, så jag fattar inte liksom vad killen tänker att jag ska tackla liksom. Tror att de är ute efter att ta honom medvetet? Lite kanske, det tror jag. De är, vi är bättre än dem och William är en av våra bästa spelare. Så ja, det kanske är lite att de är efter, men jag tror inte de skulle göra något sådär fult. Mm. Hur ser du, bortsett från den smällen, var det några fler tacklingar också? Tror du att det var någonting som de hade pratat om innan att spela tufft och hårt mot oss? Jag har ingen aning, jag tror att man skulle spela tufft och båda på Joel och William var riktigt stora tacklingar och kanske var deras gameplan, jag har ingen aning. Kanske. Bortsett från smällarna då, ni vinner ju ändå stort här och du gör flera poäng, jag vet inte om det var du som skulle ha det sista målet. Nej, jag gjorde bara 4 assist. 4 assist, ja. Hur känns det för din del att ändå få en sån start? Det känns lite skönt. Bara komma igång i vår kedja och sådana grejer. Så det är väldigt kul. Vår PP är bra, så det är skönt. Hoppas så vi kommer igång nu och så fortsätter den till nästa matcherna. Har du haft någon kontakt med William? Nej, ingenting.